Vad håller du på med? Jag gör flingmjölk. Varför ser du så glad ut? Kolla här, nu har jag fått kortet. Får du köra bil? Varför står jag här och gör flingmjölk för? Vi tar en tur! Inte mitt körkort, alltså mitt arbetstillstånd. Jag ansökte för månader sedan och det är äntligen här. Vad ska du med ett jobb till? Du har ju tradeskills. Tradeskills är min passion, men just nu kostar min passion $150 i månaden. Mm. Plus att mina investerare vägrar att höja min månadspeng. Så jag måste ta ett jobb. Jag har redan massa intervjuer bokade på gallerien idag. Oss? Åh, chaps, det låter kul, men jag har inget arbetstillstånd. Men varför ler du så där? Jag har en grej åt dig. Jag vill inte ha den. Men du vet inte vad som är i den. Jo, det gör jag. Inte förrän du har öppnat den. Det är ett arbetstillstånd. Det är ett arbetstillstånd! Man säger, klä dig för jobbet du vill ha. De här kläderna säger, jag tänkte över hela företaget. De säger också endast handtvätt, men vem har tid med det? De här kläderna säger, jag är bara här och stöttar min bästa vän för att jag tror på henne och jag älskar henne och hon lovade att vi skulle gå till mathörnan. Så var är din första intervju? Makeupaffären. Men tänk, nästa gång någon skriker åt mig att köpa någonting eller försvinna, så kan det vara du. Hur kan 3 års erfarenhet av sminkning inte räknas som arbetserfarenhet? Du vill inte jobba där i alla fall. Deras guacamole var fruktansvärt. Det var för att det var en avokadoansiktsmask. Ja, var det en var behövde en line. Inga problem. Jag kommer fixa nästa intervju. Den är på Vilda Vilda Västern. Ja, det är västar. Vad mer behöver man veta då? Wow, man behöver veta mycket om västar. Strunt i det. De här intervjuerna var bara uppvärmning. Du kommer få nästa jobb. Nej, du fick inte nästa jobb. Eller det efter det. Eller det efter det. Eller det efter... Jag vet, jag var där. Jag fick avslag från varenda affär i gallerian. Nu går vi hem. Nej, men hej vänner. Ni ser ut som att ni behöver lite gratis cola. Ja, det tror jag nog. Den här var väldigt god. Jag känner hasselnöt, cola och är det där rostade sesamfrön? Oj, du kan verkligen din cola. Du påminner mig om en ung Don Barnwell. Vem är Don Barnwell? Han är ju kolakungen av New Hampshire. Shelby, lägg av. Du skämmer ju ut mig. Jag heter Jordan. Det är jag som äger Fudgetown. Man kan inte få erbjuda dig ett jobb. Åh, ett jobb? Nej, nej tack. Jag hade ett limonadstånd när jag var 6, så jag är ganska utbränd. Men Sid, du kanske känner någon som faktiskt vill ha ett jobb? Åh, ja, såklart ja. Min vän Shelby här letar efter ett jobb och alla andra som har sagt nej till henne idag säger att hon har stor potential. Vi gör så här. Jag anställer dig om hon följer med. Åh, Sid, snälla, gör det här för mig. Jag får inget jobb annars, jo. Vi är ett bra team. Snälla, snälla, snälla. Visst, jag gör det. Välkomna till Fudgetown! Ja, ni ser verkligen ut som Fudgetown-anställda. Nu ska vi se om ni kan doppa som Fudgetown-anställda. Jobba här är inte så lätt som det ser ut. Jaså, för det verkar som att man bara gör så här. Missade jag någonting? Wow, det där var grymt! Tänk att komma efter det. Shelby, din tur! Inga problem. Då kör vi, jag ska bara... ta en jordgubbe här och... Oj! Den lilla halarackaren smed iväg från mig där. Det är bara att fiska upp den. Nej, den är borta. Den kommer aldrig tillbaka. Har den? Sid, det var fantastiskt. Hur visste du vad den var? Jag vet inte. Typ kolan sa det till mig. Åh, nej men hjälp. Hon är en kolaviskare. Ja, men jag har också mycket att erbjuda. Det måste finnas något jag kan göra. Jag har en perfekt grej. Det vore synd att ta en artist som syd från sina doppningsuppgifter. Gjorde hon precis ett solsystem av kola? Så vi har Merkurius, Venus, månen, Neptuniter och Australien. Hon visste inte ens att Neptuniter var en planet förrän jag sa det. Häng med vännerna från Bästa vänner när som helst på Disney Channel.